I think SSES has an inspiring vision. If we talk about elevating entrepreneurs, I think that is calling people to a higher level, to a higher state of being. I didn't even know what I was missing before I actually saw what it can do to meet other people from other disciplines and work together. And it brought my creativity to a whole different level. Väldigt mycket av samhällsutvecklingen idag, den handlar om öppenhet eller stängdhet. Och att det är liksom två vägar, ett vägval. För mig står SSES mycket för öppenheten. Och den är livsviktig. The Stockholm School of Entrepreneurship was founded in 1999 and is an academic laboratory experimenting with the future of education. Connecting Sweden's leading universities in medicine, technology, economics, design and the humanities, we provide courses, workshops and boot camps on a range of topics. Our classrooms are highly diverse and welcome students from many disciplines, cultures and nationalities who gather to practice the art of entrepreneurship. To date, more than 15,000 students have graduated from our more than 25 unique courses, and over 40% of them start their own company. Det finns ju många personer som har ju sen tyckt att de har varit med på ett eller annat ställe och sånt där, tror jag. Jag måste ha träffat mellan 10, kanske 15 personer som tar på sig att ha startat SSES. Det var jag som startade SSES, säger de. Det mänskliga minnet har ju sina egna sätt att skapa lycka åt varje individ. Jag vet inte, det får väl på något vis vara en positiv sak att så många vill vara associerade. SSES började med att vara 3 professorer. Från Handelshögskolan, KTH och KI som träffades och hade en idé om att göra en sån här entreprenörsskola. Och det är Claes Gustafsson, Bengt Stymne och John Skår. Ingen hade gjort det tidigare, men alltså kunde vi på något sätt föra ihop kompetenser från de här gryta och röra runt och se vad kunde det bli av det här. Det var så vi startade. Och sen tänkte de vem vi ska nalkas för att pröjsa för det här då. Och det blev Stefan Persson. Så började det. För mig är bilden av SSES både föreläsningssalarna där alla studenter från olika discipliner bidrar. Och sen så är det Indien och ut och arbeta i slummen, ta med det tillbaka in i klassrummet men verkligen jobba på riktigt med frågor som är här. By changing environments, you open up to something that you were not aware of. A good teacher to me is someone that more than anything listens. And I think this is the kind of places where that kind of collective effort can become visible and can have ripple effects that will spread across disciplines as well, which is what we need to have. Vi kan inte bara addera horisontellt olika förmågor och kunskaper. Det är ju jättebra. Men vi måste också utvecklas vertikalt. Vi måste utveckla karaktären. Vi måste utveckla vår medvetenhet. Vi måste växa som människor. Och det är en jättestor roll vi har på de här utbildningsinstitutionerna. When students wake up to this potential and this opportunity, it's a little bit hard to describe or define. It's more you see it in their eyes in the classroom. And to see them step up into that challenge where there are so many unknowns, where it's difficult for them, but to find their way through that swamp of uncertainty, it's incredible. There's nothing like it. I obtained a lot of knowledge, but I mostly actually got to know people that I can retrieve knowledge from because they're now a crucial part of my social life, because they became my friends. Om man lyckas skapa ett SE som funkar och är jättebra och får alltså bra för landet och Stockholm, you name it, okay, och människor kommer och blir lyckligare och kan göra bra grejer, då är det fan inte dåligt. It's important to know that my way of looking is just one way of looking. It's not necessarily the right way of looking at something.
Maybe a metaphor for SSCS could be forest. There's just a lot of different species that are in this forest that are all kind of getting the space to grow or to develop themselves, but always in relation to each other. So I could imagine that the forest could be a metaphor for SSCS. Att se initiativen som lyfter, öppnar, bryggar över, poolar resurser, stärker, ökar medvetenheten. Den typen av initiativ, då känner jag mig optimistisk inför framtiden. Vad otroligt konstigt egentligen. Vad svårt det är. Men vad roligt det är. SSCS har Destination Unknown.